God morgon på er allesammans. Jag sitter och viskar inne på mitt rum för att Jeremy ligger och sover där ute. Vi hade myskväll igår här hemma hos mig. Ja, för klockan är bara 20:09. Jag ska boka en taxi alldeles snart för att vi ska åka till en studio eller en klinik. Eller vad ska man kalla det för? En laserklinik. Jedin studio ska vi till. Herregud. Igår i måndags, då var jag ju så jävla trött när jag kom hem. Jag kunde inte somna när jag skulle somna. Alltså ni vet när man är så skittrött och man bara börjar tänka på så en miljard grejer man ska göra och bara nej, sov. Och så till slut somnade jag och så dagen efter så trodde jag då att jag hade den här lasertiden hos det här Jedin studio. För jag var helt säker på det, för jag, i min kalender, jag kollade ju fel på dagen, så såg det ut som att det var dagen efter. Så när jag ska gå och lägga mig, jag bara jag skulle verkligen bara så morgon imorgon. Men nu ska vi liksom upp och lasra bort en tatuering när man är lite halvseg. Så jag bara, det bara bita det sura äpplet och göra det liksom. Så jag går upp skittidigt, tar en taxi till Östermalm, kommer till Jedin studio och min tid är idag. Alltså jag började garva när jag stod i kassan. Jag bara, jag är så trött. Så att jag liksom har tagit fel på dagarna. Så igår var en väldigt trött dag. Men jag tränade, jag slog rekord. Vlado fick mig att ta rekord. Vi fick mig att lyfta 35 i knäböj. Och det var skittungt. Alltså det här är så jävla sjukt, lyssna på det här. Igår så körde jag 6 eller 10 repetitioner med vikt 35. Förstår ni hur sjukt det är? Jag blev lite besviken när jag vägde mig igår. Jag vägde 39, vilket betyder att jag gått ner i vikt. För när jag vägde mig för typ några månader sedan, alltså långt innan jag började träna, då vägde jag typ 42. Men då åt jag väldigt onyttigt, så jag får väl bara fortsätta trycka i mig onyttigt. Så jag vet inte hur vi hamnade på den här konversationen ens, men jag tyckte att det var viktigt att uppdatera er om vad som hände igår. För det är väldigt stort för mig att jag nådde det målet liksom. För er som undrar vilken tatuering jag sätter bort, så är det det här S-et. Jag jobbade ju med den här studion förut, men det gör jag absolut inte längre. Som många av er vet så jobbar ju inte min tatuerare Ishak, Ishak Meister. Kan se hans Instagram här. Han har ju varit min tatuerare genom alla år liksom, och han jobbar inte kvar på den studion heller. Nu har jag och Ishak bestämt oss för att vi kan inte göra klart min sliv om den här är kvar, för den är för mörk. Alltså det kommer inte bli snyggt. Jag litar på Ishak, alltså han är en jättebra tatuerare. Alltså han är enligt mig världens bästa tatuerare. Och igår när jag kom förbi på fel tid så sa hon att jag i alla fall ska räkna med att det kan ta mellan 8-10 behandlingar, och det är inte jätteskönt att göra det här. Gumman är ganska nervös faktiskt. Inte alls så taggad på det här faktiskt, för att jag gillar inte smärta. Men jag har hört att den här studion ska vara sjukt proffsiga. Så att nu ska jag sluta prata, för nu har jag suttit och pratat med er i fan 6 minuter. Så att nu ska jag dricka upp mitt kaffe och så ses vi helt enkelt när jag ska få känna smärta för något dumt som jag också kände smärta för. Ja, men hej, Jasmin, trevligt. Jag tänker att vi ska gå in här nu och så ska ni få se hela processen. Och så kanske Daniel kan få berätta lite mer hur den här behandlingen går till för er som är intresserade. Jag vill bara passa på att säga till er också att den här delen av vloggen är i samarbete med Studio Jedin. Nu sitter jag och läser igenom så här medgivande formulär som man måste veta liksom både före och innan och efter. Alltså det är typ cirka 3 månader liksom mellan besöken. Ja, det beror helt på hur kroppen reagerar. Ja, okej. Hej. Alltså gud. Jag bara gud. Alltså får man ens lov att vara så här nervös? Är alla så här nervösa första gången? Jajamän. Alltså jag känner liksom att jag är jättenervös nu. Men skitsamma, det här kommer gå skitbra. Åh, varför är man som... Det är helt okej. Vad var det att hitta? Hur kändes det efter skottet? Ja men det kändes okej. Jag tror bara att det är jag som är väldigt här. Känner du om det är någon värme som byggs upp? Ja, lite. Ja, nu känner jag lite. Fy fan! Alltså människor som gör det utan bedövning är ju fan psykiskt döda. Alltså det är det enda jag har att säga. Woohoo! Oh, fy fan!
Se vad som är kvar. Jävlar, alltså vilken grej. Ja. Alltså det är ju mer så här att man typ förbereder kroppen på en så här kall, alltså kallsvettning. Ja. Lite så känner jag typ. Men alla reagerar olika. Vissa reagerar jättekraftigt, ja. Vissa... Men det var ju verkligen bearable. Alltså man kan liksom överleva det. Nu i efterhand kan jag tycka det. Alltså det var ju 10 gånger värre att göra den här tatueringen. High five! Woo! De förklarar lite på hemsidan eller någonstans jag läste att det är som en gummisnodd som snärtar den. Och det är exakt så som det kändes. Även om jag var bedövd så kändes det lite som en lätt snärtning. Och med tanke på hur fort det går så klarar man det ju. Ja. Alltså definitivt. Fan hörni, vilken grej. Jag är så imponerad. Och hörni, ni som är intresserade och vet att ni så bara shit, jag har letat efter en bra laserklinik nu i Stockholm länge, som jag till exempel innan. Jag har ju frågat er till och med, men ni gav inte mig så mycket alternativ. Så kan jag verkligen rekommendera Studio Gedin. Alltså det är så fräscht. Jag kommer hålla er uppdaterade. Har ni några frågor så är det bara att kommentera det i kommentarsfältet. Så kommer jag och tillsammans med Studio Gedin svara på dem såklart. Jag kommer lägga en liten länk i min beskrivning till deras, vad heter det, Boka Direkt. Ja. Boka Direkt så att ni kan boka tid eller kolla hur de jobbar och vad de gör för andra behandlingar. Så nu är vi hemma igen. Jag har varit hemma ett litet tag. Jag håller på att lägga den här isgrejen som han slängde med mig så himla snällt att jag fick en sån. Ni kan ju kolla hur det ser ut just nu. Det är lite rött, men det är inte så svullet faktiskt. Det var mycket svullnare direkt efter. Nu ska jag fortsätta kyla ner mig själv, äta lite snabb lunch. Sen ska vi till min barnhållsvän Jossan och träffa henne och hennes bebis. Jag har inte träffat dem skit länge. Det var så länge sedan jag och Jossan känt varandra sedan vi var typ 12-13. Men sen hon fick barn så har det blivit liksom så här, våra liv är så olika. Så att jag har typ inte träffat varken Jossan eller lilla bebis Zelda sen Zelda hade sitt dop. Så att jag kände mig så dålig. Det var faktiskt min mamma som sa det till mig när jag var hemma sen i helgen. Hon bara, jag säger, ring upp Jossan, träffa henne. Jag vet hur det känns när man är ung mamma och inte liksom gör så mycket annat än att vara hemma med bebisen. Då vill man att ens vänner kommer förbi. Och jag bara, fan du har rätt. För vi bor jättenära varandra. Men det blir så här liksom när man har olika livsstilar. Jag har faktiskt slängt upp en liten goodiebag här till Jossan med massa produkter som jag anser att en ung mamma kanske vill ha, som inte hon har tid att gå och köpa. Här har vi massa hudvård, lite Nyx. I'm such a good friend. Så att du hörs när jag har gått härifrån och är hemma hos Jossan helt enkelt. Det är fan höst nu hörni. Höstjackorna är på, alltså det här är ju bästa med hösten. Vantar, mössa och mysiga lurviga jackor. Alltså kommentera i kommentarsfältet om ni håller med mig. För jag tycker att det är typ är bland det bästa som existerar. Vad är det? Mamma lever sitt bästa liv, alltså. Baby mamma. Hon älskar att Oj, hon är liksom en mini-youtuber. Hon bara, I love to unbox. Det blir en beauty-vlogger. Vilken lyx. Jag bara, yes. Such a good friend. Vi har i alla fall kommit på en skitrolig idé. Att jag ska testa att vara mamma för en dag. Självklart kommer Jossa vara med då att assistera. Så att, alltså, för att det är viktigt att mamman är nära liksom. Men vi ska i alla fall, jag ska testa och försöka vara mamma för en dag. Och om ni tycker att det är en rolig idé, kan inte ni kommentera det i kommentarsfältet. För att nu har jag kommit på 2 roliga grejer där jag kommer testa saker som jag aldrig gjort innan. Jag har aldrig testat att vara barnvakt ens. Så att, eller barnvakt har jag varit, men inte liksom för en sån här en bebis liksom har jag aldrig vaktat. Boom, nu är vi på Buttricks. Jag vet exakt vad jag ska ha, för det brukar alltid vara kaos här. Nu är det ju dock inte Halloween riktigt än, så att det var ganska lugnt här. Men jag vet att jag ska ha lite produkter som jag printscreenat igår när jag kollade på en sminkvideo. Sen kanske jag ska försöka hitta lite rekvisita när vi ändå är här på Buttricks liksom. Hallå allesammans, fy fan vad obehagligt. Tänk att vakna upp bredvid den där mannen varje dag. Fy fan, jag blir mörkrädd. Det är det här blodet som... Ja men det här räcker. Eller ska man gå... Oh, fan, jag ska ändå göra fler. Har inte vi... Hur stor... Ja men de där är helt aldrig. Så där jag hörni, nu har jag köpt allting jag behöver till min look. Jag tror i mitt egna huvud att jag har listat ut en så sjukt bra outfit och en sjukt cool look. Det enda jag känner är typ att diadem hade kanske varit coolt. Fast jag tror att det kan bli för förvirrande ändå. För att nu har jag ändå sagt att jag vill gå efter en ganska snygg look som inte ska vara alldeles för läskig. Men den ska fortfarande vara lite halvt så avancerad med tanke på att det är ett makeup-artist-event. Eller det är makeup-människor som kommer vara där. Så är det viktigt att briljera på den fronten känner jag. Väl spenderade pengar på älskade Buttricks. Så jag gick sprang förbi posten snabbt för jag såg att jag hade fått ett till pressutskick idag. Popcornföretag. Så jag tänker att vi kan öppna upp det sen när vi kommer hem och kolla vad det är. Jag vet att det var några som mejlade. Eller nej, jag minns fan inte. Det är någon som har skickat popcorn till mig i alla fall. Så vi kan äta popcorn när vi kommer hem. Kolla mig till mig här. Jag är hundvakt. Ja. Oj, oj, oj.
Åh, glad. Jeremy har faktiskt varit hundvakt mer än vad jag har varit. Han har varit hemma med honom hela dagen. Det blir en mini mukbang med mig och Jeremy. Men vi ska göra det sen, för jag måste chilla ner lite. Jag måste ta tillbaka min kylpåse, för nu är jag helt varm och det fick man inte bli. Du bara behöver en kniv kanske. Ja, det här är varför jag tar sönder mina naglar. Vad är det här? Kanaderade, det är bara socker. Kolla, de är så olika färger. Hela vården. 1, 2, 3. Alltså det är så gott. Alltså det här är farligt. Nej. Bara den här kläck. Alltså smaka på den här, den var skitgod. Den här var, alltså den var okej, men alltså det var lite för sött för mig. Den var tvärgod alltså. Men det är saltat. Den var lite för sött. Den påminner lite om så här. Men godis typ. Ja, exakt. Det är inte så nice, det vill man ju ta på sina popcorn. Däremot karamell. Alltså sött och salt tillsammans är ju... Okej, jag är jätteskeptisk. Ja, det är jag också. Oj. Alltså det funkade ändå. Alltså det var inte så att det var min favorit, men... Men det här var typ godare än vad jag hade väntat. Ja, absolut. De är handgjorda med kärlek i Lidköping. Lidköping? Okej. Okay, har vi något på Lidköping? Det här var fett goda. Ja, det där var favoriten. Åh... Ja. Jag tänkte ju gräva i den här. Men du ska inte äta bacon. Nej. Okej, bacon, de där var goda. Det smakar lite cheddar bara. De smakar inte så mycket. Och vad ska de här popcorn tycker jag? Det är så smart vibe. Men, man vill att de ska vara så varma som när man får dem på biografen, du vet. Vad är det? Nej, men det är inte alla original. Visste du att popcorn innehåller 100% fullkorn? Svär. Alltså det är ju nyttigt snacks. Alltså popcorn. Alltså det visste jag, men visste du att det var fullkorn? Visste du att 17 miljoner liter popcorn äter vi på bio varje år? Det är ju riktigt vidrigt. Ja. Fast det är fullkorn, så who cares? Imorgon så kommer jag spela in årets första Halloween. Vi ses helt enkelt när vi ses. Ta hand om varandra, sprid kärlek, god energi, så ses vi i nästa video. Peace out! Glöm inte att tumma upp den här videon, glöm inte att subscribe på min kanal också. Prenumerera, bye!